sökte till hotell- och turistprogrammet för att jag tyckte det var mycket roligt att bemöta människor och att det var en bra inriktning för att bli en flygvärdinna. Jag vill resa runt världen, så då tänkte jag bara bli en flygvärdinna. Att det är ett spännande yrke. Hur de bemöter människor och hur de lever. Se många länder, se världen. Hur andra länder har det, hur kulturen är. Vi lär oss och läser om olika kurser som guide och reseledare och logi och servicekunskap och entreprenörskap. Vi lär oss service på hög nivå. Vi går lärlingsprogrammet och det blir mycket praktik i årskurs 2 och 3. Och i 3:an så kommer vi förmodligen åka till Spanien och göra utlandspraktik. Och det ser jag mycket fram emot. Vi är på mycket studiebesök och lär oss om mycket olika yrken. På hotell- och turistprogrammet så måste du kunna bemöta olika människor från olika länder. Hotell- och turistprogrammet är jätteroligt och mycket nya saker. Mycket bra människor.